Brute force
Fiona nie wsze. Mocno spieje. Ja, stoppar matchen. Det är lite snorungar på plan som leker med konerna. Kör vi igen. Bakomberg 11 meter börjar närma sig. Jag ska ta hand om den. Väl uppvaktad. Och väl omhändertagen. Sten Oskar. Sen blir fyra nya igen. Ner. Flagga på spelet. Okej, fasthållning på 35-man tror jag han sa i Bäckis, så att de får spela om det där och 10 års bestraffning. Incomplete pass. Uppsala fasthållning blir väl minus 10 år sen då. Svart 57. 10 års bestraffning. Nu vill de extra poängen. 14. Det är lugnt. Det är lugnt.
Beckham börjar bestämt med 15 yard för att slå någon i hjälmen. Sätter den med 14. Uträttar.
Så famlar vi lite, det är bra. Klättrar över, det är safe. Det är 2 poäng, va? Lägga på spelet, 10 års bestraffning för Maniac. Spelar om första försöket, de har 20 år att gå. Tror jag, nej, 10 år. Pass. Nej, jag är inte inne, va? Jo, en säger in och en säger inte inne. En domare är inte nöjd med att de säger touchan på något. Han som är närmast borde vara den som vet. Inget är det, första försök, men inget. Inget är det heller, andra försök. Tusen spelar de första 20 och går. Vi gör den fast bollen. Spring!
26 i år. Oh, shit! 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 Oh, shit!
flaggorna var, eller? Det kan ju vara Hongkong. Jag är inte säker. Står lite så här alltså. Mm. Det är också lite... Perfekt, det är mycket om. Alltså, så länge de spelar där så är det okej. Okay, alltså. Ja, precis. Man brukar inte. Dra igen locket där på den här sidan. Dra ett lock där. Går du nu, Peggis? Wow.
Det är lite kameramäck här uppe, så vi missar lite film. Men jag tror inte de kommer en yard, så det kan låta som ingenting. Tyresus MVP tror jag är svart nummer 75. Men vad sa du förut? Du vågar inte säga något nu. Nu kan du säga något. Örjan kommer bli arg på dig.